Sen kan du prata. Vi andra är tysta, men du kan ju kommentera och säga hur det känns. Okej. Okay. Då får du säga till när du börjar filma, Mattias. Ja, jag är... Nu är vi tysta. Kör vi. Okej. Jag är inte här. Nej, inte jag med det. Okej, nu blir jag fast bunden här. Det känns redan hemskt. Okej, så jag håller oss. Okej, I'm not doing that. Can I hold it? Varian banana sa pichon itatera. Okay. Lega kasvile lega kubu. Ah. Okay. Start walking now. Yeah. See you in town. Yeah, of course. See you. Bye bye. Good luck. Värre än vad jag trodde. Åh! Kan jag bara släppa ner den? Alltså helt obegripligt. 13 kilometer. Och det är det ni sa. Jag säger 200 meter. Hade jag fixat. Helt obegripligt.